Hej allesammans och välkomna till en favoritvideo. Det är så länge sedan jag gjorde en favoritvideo och ni har verkligen bett om det. Så här kommer mina senaste favoriter. Alla produkter på bordet framför mig och det är många, alltså I'm not gonna lie, är alltså produkter som jag älskar med hela mitt hjärta. Och som jag använt otroligt mycket på senaste. Jag hade kunnat ta med hur många som helst, men det här är det som verkligen sticker ut, som har varit i min vardag så mycket. Och jag håller upp det här glaset för att jag behöver en I need a sip of drink under den här videon, för jag kommer prata, hörni. Jag ska försöka hålla mig kort. Det här glaset fick jag när jag fyllde år och jag älskade det, och jag tyckte att det passade perfekt in i den här videon med mina favoriter. För det här är mina favoriter. Det är från en superhärlig kille som heter Billy. Han gör de här för hand och de är så himla fina, jag älskar. Jag har flera varianter, men de här rosa är så fina. I love them so much. Jag kan länka dem här nedanför. Jag har ingen reklamlänk till dem, men jag kan länka dem ändå, för att alltså ni kommer, de är så fina. Hur som helst ska vi prata om favoriter, hörni. Mycket av de här favoriterna kommer inte komma som en surprise for you guys, men jag är taggad. Jag ska försöka hålla mig väldigt, väldigt kort om produkterna. Om ni vill ha mer information om dem, skriv här nedanför. Jag lovar att svara så gott jag kan. Och jag tänker att vi helt enkelt bara hoppar in. Om du inte prenumererar än, glöm inte bort att göra det. Jag pratar skönhet året runt, 3 gånger i veckan. Jag vloggar ibland, jag resevloggar ibland. Ni får hänga med på saker, men framförallt så är jag makeupartist, sminkar mig varje dag och gör jättemycket rolig, härlig skönhetscontent för er. Så jag tänker att vi hoppar in. Jag har ingen rhyme or reason hur jag ska börja med den här, men jag ska börja med min absoluta favorit. Och det är en parfym. Det här är från märket Kajali, som är Huda Beauty-esk. Det här är alltså Huda Beauty som har startat Huda Beauty. Hennes syrra Mona har startat märket Kajali. Jag har massor av deras parfymer. Det är några av mina absoluta favoritparfymer någonsin. Och parfymmärket i sig älskar jag. Det här är inte riktigt deras senaste, men en av deras senaste parfymer. Det är deras Eden-serie, som ni har hört mig prata förut om, typ Juicy Apple och så. Det här är deras Litchi. Den heter Sparkling Litchi 39. Och den här parfymen, alltså jag hade med mig den till Bali. Allt jag tänker på när jag applicerar den här är Bali. Jag tänker så mycket på Fredrik, och det här är liksom typ den perfekta vår- och sommardoften. Det är jättetydligt fruktigt. Det är inget blommigt, det är ingen vanilj, ni vet den här typiska som jag absolut älskar, utan det här är en renodlad fruktdoft. Den är söt, den är inte rätt sliskig, men den är väldigt, väldigt söt. En del kanske skulle kalla den lite sliskig. Noterna på baksidan är svarta vinbär, litchi såklart, en speciell typ av ros som inte är en rosros. Det är en speciell typ, jag vet inte vad det svenska är. Och sen är det kanderade violets, och sen är det amber, socker och sandelträ. Och det här är en fucking amazing doft. Alltså jag kan inte, I can't stress enough hur mycket jag älskar den här. Det här är den bästa doften för nu i vår och sommar. Ni kommer älska den här om ni doftar på den. Säljs exklusivt på Sephora i Sverige, och jag länkar givetvis alla de här produkterna nedanför. Men den här är så himla bra. Jag ska försöka hoppa lite mellan kategorierna. Låt oss köra en sminkprodukt. Alltså de här är inte jättenya, men det här är något av det bästa LO Cosmetics någonsin har släppt. Jag tänkte att jag skulle visa min favoritfärg. Det här är alltså en duo blush som är lystergivande, men absolut inte glittrigt. Och min favoritfärg är den här varma, som ni kanske vet. Hela duon heter Zone, och de har 2 namn. Den mörkare heter Time och den ljusare heter Limit. Och den här är, alltså jag kan inte beskriva med ord. De är så lystergivande, man ser så fräsch ut, de är så fina, men de är inte glittriga eller skimriga på något vis. Absolut fenomenal blushformula. Alltså det här är något av det bästa som sagt LO Cosmetics någonsin har släppt. Och jag hoppas att de släpper många, många fler varianter utav de här färgerna. Jag hoppas att det kommer, du vet, de här är så bra. De här är så, så himla bra. En dunderfavorit. Jag har ett till blush som jag tycker är värt att nämna. Jag pratade om det i kanalen, jag har också pratat om det på TikTok, på Instagram. Och de är så hypade. Jag har alla 4 färger här. Det här är de nya Jelly Sticksen ifrån Milk Makeup. Jag älskar ju Milk, jag tycker att det är ett fantastiskt märke. Men de här är alltså, man tar upp dem så här, det är alltså som en tint. Tänk typ Benetint eller sånt, och de ser liksom ut så här.
Och direkt på fingret så får jag liksom en stain. Så även när man typ torkar av, nu torkar jag på min lilla byxa här, och då blir det fortfarande en stain på huden. Bästa sättet att använda de här är att ta en stippling brush, alltså en borste som är lite mer, min är skitig där uppe nu, för att jag har bara en som jag älskar riktigt mycket. Det är Makeup Store stippling brush. Kör på sticket och sen duttar i ansiktet. Man får den mest fantastiska blushet. Och det här har varit mina mest använda blush nu på senaste. Och min favorit är den här som är mörklila, eller vad man ska säga. Den ser riktigt, riktigt läskig ut i förpackningen. Jag ska bara bygga upp den lite här på min hand. Men den är verkligen inte, vad ska man säga, ser ni, den är inte liksom så skräckinjagande på huden. Den är kall, den är fantastisk. De här är fantastiska. De sitter så himla fint. Och kolla nu, även när jag torkar hårt min handduk, så ser ni att stainen är kvar. Så att det är inte en typisk krämprodukt, utan det är en stain. Och jag tror att den här typen av smink kommer vi att se överallt under 2024 och 2025. Älskar dessa. De här är värd all hype. Mitt bästa tips med det här är inte att måla dem på ansiktet, för att det är svårt att blanda ut dem, utan ta på en borste eller svamp och dutta där du vill ha den. Det är så den blir så fin, både under smink, över smink, alltså you name it, så himla fina. Och ja, vi har en lite smink got going on. Ska vi prata om en gammal goding som jag har blivit nybesatt av. Det här har varit en favorit hos mig i många, många år, men det är länge sedan jag pratade om dem, ni vet, typ på YouTube och så. Men det här är världens bästa handkräm. Det är ifrån märket L'Occitane. Det är deras kräm. Nej, den heter bara, fuck, jag tänker inte prata franska. Den heter Hand Cream for Dry Skin. Och den bästa är den som har 20% cheasmör. Och jag ska inte kladda på mig den här på händerna, för att då kommer inte jag kunna röra produkterna. Men den ser ut så här när ni tar ut den. Alltså ser ni, jag kan ta upp ännu mer, men jag kan inte få i det igen. Jag kan få i lite grann i förpackningen. Men okej, jag ska röra den lite grann. Ser ni, den är så jävla rik och härlig. Nu vill inte jag bli kladdig här när jag ska sitta och filma. Men den här är, nu blir jag det ändå. Den här är bara världens bästa handkräm, punkt. Den doftar också enormt gott. Den har inte en jättestark doft, tycker jag. Men den luktar så gott. Den luktar liksom rent. Ni vet det här vi har pratat om innan, du vet, typ Nivea-doften. Ni vet det här. Det luktar liksom rent, det luktar tvål, det luktar fantastiskt. Och det här är enligt mig världens bästa handkräm. Den är väldigt fet, det är 20% cheasmör i den. Den sjunker in fint, men det tar en liten stund. Älskar handkrämen ifrån L'Occitane, det är den bästa. Och jag satt här nu och gjorde i ordning det sista inför den här videon och bara såg den vid min dator där jag alltid har en. Jag har också en uppe i handväskan och så. Och bara kände, oh my goodness, det är den bästa. När vi kommer till hår så har jag två hårfavoriter som jag har pratat om massor. Jag har också tidigare gjort betalda reklamsamarbeten tillsammans med Watercloud, som är det första på min Instagram, inte här på YouTube. Faktiskt ganska mycket av de här produkterna har jag faktiskt jobbat med eller kommer jobba med. Typ, ni kommer se lite Nivea, ni kommer se lite Lock & Base och sånt. Jag har jobbat med dem tidigare, antingen ganska länge sedan eller kortare och så. Men ingenting i den här videon är sponsrat. Det är ingen av de här företagen som vet att de är med i den här videon, ingenting. Men Watercloud kommer jag fortsätta jobba med under 2024, så jag tycker det är viktigt att säga det. De här produkterna är från deras Relief-serie. Jag har det vanliga schampot, det vanliga balsamet, och sen har vi också det här antimjällschampot. Och de här produkterna har räddat min hårbotten. Vi har pratat i flera år om att jag har väldigt känslig hårbotten. Jag får sår, speciellt nu när jag inte har några gelénaglar längre, så är de ganska vassa. Du vet, jag river upp hårbotten och sånt. Den här har tagit bort all typ av fnas, all typ av kli, all typ av ont. Den här är liksom magi på burk. De är relativt billiga, lätta att få tag i. Älskar dessa så himla mycket. De är verkligen värd varenda liten spänn. De finns också i stora pumpflaskor. Jag föredrar de små bara för att när jag visar dem så här eller spelar in ett samarbete eller vad som helst, så tycker jag att de mindre är smidigare att ha. Men jag hade kunnat köpa de stora pumpflaskorna, för att de är så himla bra. Så har ni problem med typ känslig hårbotten, det kliar, det fjällar och så vidare, då kan inte jag rekommendera de här nog. De är så himla himla bra. Och det bästa är ju, vad ska man säga, att de är väldigt så här unisex också. Alltså jag vet att inte alla bryr sig om det, men jag vet att många i alla fall karar i min närhet, lillebror, bonuspappa, min partner och sådär,
gillar kanske inte när det, okej, fuck det, Fredrik älskar när det doftar jättefruktigt och blommigt och så, men de flesta kanske skulle ha något emot om det är väldigt så här mycket stark söt doft. De här doftar lite lite grann, de är absolut parfymsatta, men de är inte starkt parfymerade och de är också gjorda i Sverige. Alltså jag älskar Water Clouds och just den här serien som heter Relieve är så jävla bra för hårbotten. Den andra hårprodukten som jag har varit besatt av, och det är inget nytt, jag pratar om det på min Instagram i princip varje vecka, det här är Maria Nilas Shaping Heat Spray, Dry Heat Protection Spray. Och det här är alltså ett värmeskydd i aerosolflaska, så här. Och det är helt enkelt ett värmeskydd som är torrt. Håret blir inte blött av att applicera det i håret. Och den här har en shaping agent i sig, alltså någonting, jag vet inte vad ingrediensen är, för jag kan ingenting om ingredienser i hårprodukter, men den har typ som en stadga i. Det är ingen textur, håret blir inte crusty eller någonting sånt, det är ingenting som bränner fast om du använder locktång, plattång och så vidare. Men det får liksom stylingen att hålla mycket mycket längre än vad man var. Det i kombination med att den doftar gott men inte jättestarkt, vilket många såna här gör. Den doftar inte heller, ni vet, såhär bara alkohol liksom, som många torra värmeskydd kan, så är det här ett så jävla bra starkt kort. Alltså I can't stress enough hur bra den här Maria Nila heatsprayen är. Och jag har kanske, jag vet inte, säga att jag testade den första gången i somras eller kanske ännu tidigare, I don't know, jag har ingen tidsuppfattning, där vi pratat om tusen gånger, men jag har inte slutat använda den här. Jag tror att jag har en till här liksom, jag har liksom två igång. Jag tror kanske det är med tre igång. Jag kanske har den uppe i mitt badrum också faktiskt. Det här är bara ett så jävla bra produkt. Vill ni ha ett bra värmeskydd så är det här som gäller. Förutsatt att du vill ha torrt då. Vill jag ha ett blött så använder jag någonting annat. Till exempel mitt Color Wow Dream Coat som ni vet är favorite. Okej, absolut ljuvliga. Det är de två hårfavoriterna. Eller tekniskt sett så har jag tre, för att jag vill också prata om den här. Alltså jag har pratat om den här hårborsten. Jag har massa färger, så ni kanske har sett den i andra färger förut. Men det här är enligt mig marknadens bästa hårborste. Det är My Molimenti, eller Molimenti. Det är alltså Style by Elin. Heter hon så på Instagram? Style Elin. Style Elin eller Style by Elin. Skitsamma, det är Elins egna märke. Och de här borstarna är, det är alltså de här plastpiggarna. Nu är min skit i som fan, sorry guys. Och sen är det då de här, du vet, jag vet inte, säger man svinborst liksom längst ner. Det finns ingenting i hela min hårrutin som ger mig så mycket glans. Det sliter minimalt på håret. Det finns jättemycket olika färger. Bara här framför mig så har jag den blåa också. Det finns i brunt, det finns i, det har funnits en grön. Så, och de här är så bra. Och alltså Matilda, min manager Matilda som jobbar med mig på heltid, hon fick en sån här utav mig kanske, jag vet inte, någon förra året. Hon älskar det. Och hon har typ 3C, 4C hår för er som bryr er. Alltså ordentliga korkskruvar, ganska, alltså, ganska tunna sådana, ganska tjockt, det som jag kallar lite mer typ så här, alltså jag kallar det hästhår, men det är det ju såklart inte. Alltså hennes hårstrån är väldigt tjocka, men det är också väldigt torrt för att hon har lockigt hår. Och hon älskar också den här. Och alla i min närhet som har fått den här, för det här har varit en favorit julklapp att ge bort från mitt håll i flera flera år. Det här är den bästa. Även mina syskonbarn och sånt som är håröma och gnälliga och skrikiga, för de ligger ändå i släkten, älskar också de här. Den gula är min favorit för att den är mest färgglad. Jag tror att den gula finns kvar, men originalfärgen på de här är bruna. Bästa bästa borsten på marknaden, punkt slut. Jag tror det. Den är värd prislappen. Det är sällan jag säger, du vet, att produkter är så här. Saker kan vara dyra och det är inte för alla, that's fine. Men det där är en produkt som jag är så här. Spara pengarna, köp den här. Ni kommer aldrig att se tillbaka på det, kan jag säga. I love it. Det var allt för håret. Låt oss återgå till sminket lite grann. Jag tror inte ni har missat att jag älskar den här. Det här är mitt favoritpuder och har varit sedan den släpptes. Det är Easy Bake och Snatch ifrån Huda Beauty. Och det är alltså deras, jag älskar att jag har lådorna närmare nu medan jag har flyttat den här. Ni har ju sett löspudren från Huda Beauty. Ni vet att jag älskar dem, men jag har svårt för parfymen. Det finns dock tydligen parfymfria nu. De släppte alltså det i pressad variant. Och jag älskar ett pressat puder. Det kommer en spegel, här i var en liten svamp. Den har redan suppit bort, för jag använder ju alltid LO Cosmetics. Lilla puderpuff, den är också här. En sån här liten puderpuff, jag har den här på mig idag. Jag älskar den här. Det här är enligt mig just nu det bästa pudret på marknaden typ. Det här är så bra, pressade pudret vill jag säga. En del föredrar löst, en del föredrar pressat. Men jag älskar den här, hur det bjuder Easy Bake och Snatch. Det är ljuvligt, absolut ljuvligt. Jag har den för en cupcake för er som undrar. Oh my goodness, jag har så mycket roligt framför mig.
Har ni missat Sol de Janeiros nya doft? Jag vill säga att det här är en av de samarbeten jag pratade om. Jag fick vara med i den nordiska kampanjen för den här när den släpptes. Och jag är så tacksam för det. Ni vet ju att jag älskar Sol de Janeiro. Det är en av mina favoritmärken. Punkt. Och det här är alltså, det här är min andra burk vill jag säga. Och det här är en av de tjockaste och rikaste kroppskrämerna som jag någonsin har testat. Ni vet ju att jag är väldigt, väldigt torr. Jag behöver något ordentligt fet och så. Den här har jättehögt smörinnehåll liksom, så att den är ordentligt liksom fet och härlig. Jag älskar den här. Doften är ljuvlig. Lite mer vuxen än Sol de Janeiros andra dofter som är mycket så här karamell, sött och så. Och missförstå mig inte, det är absolut fortfarande en Sol de Janeiro doft. Alltså, can't stress that enough. Men den heter alltså 59. Den finns också som en body mist om man gillar det mistformatet. Men den här är så himla trevlig. Vill ha en riktigt fet kräm till kroppen, this is the way to go. Ni vet att jag älskar Sol. Och jag kan inte förstå, när jag var med i den här kampanjen, den kampanjen är över och klart och sådär, men när jag var med i den här kampanjen, då var jag alltså med på billboards i Stockholm. Du vet, de här stora fucking skärmarna över hela Stockholms stad. Och det var så sjukt. Jag är så ledsen att jag inte kunde se dem i verkligheten. Men Matilda var där och filmade åt mig. Och ja, det var så roligt. Det var så jävla sjukt att ett av sina favoritmärken, man bara, där är jag med en full kampanj, ett stort jävla fucking ansikte. Älskar den där krömen. Vi börjar ju närma oss soltider och då blir det ju alltid mer snack om solskydd. Personligen så använder jag solskydd varje dag i mitt liv. Absolut under den kallaste vintern, när det bara pissar regn eller snö ute och jag typ inte ska vara ute så mycket. Absolut att jag kan slarva med solskydd. Jag är inte Guds bästa barn. Men sekunden det börjar bli finare väder ute, det är ljusare, det är inte nödvändigtvis bara mer soligt utan det är ljusare, då använder jag mycket, mycket mer solskydd. Och jag älskar solskydd. Jag älskar också det på min torra hud. Många solskydd är ganska feta, som till exempel den här. Det här är Niveas UV Face Sensitive SPF 50. Jag har två favoriter från Nivea som jag har dundrat här nu hela den här året. Jag tror att jag är på det här är nog flaska 3 och det här är flaska 2 utav den här. Det här är deras Triple Protect SPF 50. Det här är en klassisk solskydd, ni vet. Så här i konsistensen, ni vet, det är som en kräm. Superhärlig och så. Sjunker in jättefint, lämnar inget vitt kast på huden, ingenting så. Så trevlig, så billig, så lätt att få tag i. Älskar ju Nivea. Alltså jag kan inte säga det nog att folk kan ju vara väldigt snobbiga när det kommer till smink och hudvård och så. Och ni vet att jag också älskar en hel del dyra märken. Ni vet typ Mantel är ju en av mina absoluta favoritmärken och de är riktigt dyra. Jag älskar typ Drunk Elephant som också är väldigt dyrt. Alltså det finns många märken som är väldigt dyra. Men jag kommer alltid och har alltid kommit tillbaka till Niveas produkter. Och de gör solskydd så himla bra. De här kostar typ, jag vet inte, 50-100 spänn styck. Och det här andra solskyddet då, det här är ett av deras nyare solskydd. Jätteviktigt med den här att man skakar, för den är så himla lätt så solskyddet separerar lite. Och den här är bara, alltså den är så tunn. Jag har aldrig testat ett solskydd som är så tunn. Ser ni var den bara är vattnig? Och den säger bara, alltså den säger bara slurp och så är den borta. Och jag älskar, gud, alltså man tycker saker, du vet, luktar gott och så, men Nivea har en så jävla speciell doft, jag kan inte beskriva det alltså. Och jag älskar dessa. Den här är helt fragrance free, men den doftar givetvis lite grann för att filtrerna i ett solskydd doftar, men det är ingen tillsatt doft. Jag vet faktiskt inte om det är någon tillsatt doft på den här, men den luktar liksom standard sol, Nivea solkräm liksom. Det här är två sjukt bra solskydd. Älskar, superfina under smink, supertrevliga på alla sätt och vis. Nivea har väldigt mycket olika solskydd. Jag tänker att jag ska gå igenom dem någonting här i vår när solen kräpar fram ännu mer. För att jag tycker verkligen att Nivea gör solskydd så sjukt, sjukt bra. Så de har varit favoriter på senaste otroligt mycket. Common Clouds är ett av mina favoritmärken. Det är de här som har, vet, de här små molnen, pimple patches som man kan sätta på olika finnar och sånt. De har släppt två stycken nya hudvårdsprodukter i början utav året. I slutet utav förra året. Nej, vet du vad? Jag träffade Maria som äger Common Clouds och har startat Common Clouds. Och hon, det var innan Bali. Då fick jag med mig båda någon vecka innan vi åkte till Bali. Så fick jag de produkterna, så jag fick testa dem i lugn och ro liksom innan de släpptes. Och de här har blivit såna dunderfavoriter. Otroligt bra, otroligt prisvärda. Vi har Moonbombet som är ett djupt återfuktande kräm som har centella, hyaluronic acid, ceramider och jättelite retinol. Och
Jag tänker inte säga exakt, ni får gå in och läsa lite mer, men det här är, retinolen i den här är inte jättestark, utan det här är, retinolen är mer för att boosta de andra ingredienserna, alltså vitamin A i den här. Men den hjälper till att återfukta, jämnar ut huden, håller bort rodnad, stärker hudbarriären. Alltså det är bara bra grejer i den här. Jag kan inte stress enough. Den har den här lite blåa, nu är jag så återfuktad här på handen, men den har den här lite blåare konsistensen. Den är inte superfet, men den är väldigt, väldigt rik, och jag älskar den här. Alltså den är så otroligt trevlig. Och jag älskar ju Common Clouds, alltså jag har pratat om dem så mycket. Deras BHA toner är fantastisk, deras rengöring är fantastisk, och jag älskar det. Jag kan säga det att jag satt i juryn för bästa rengöring i år hos Stacy Beauty Awards, och jag kan berätta att Common Clouds rengöring, Cloudwashen, vann för mig. Den fick full pott på allting, älskar den. Och deras andra produkt de har släppt är Cloud Milk, och det här är en, ett serum som lugnar, hjälper till mot rodnad, stärker huden. Alla de sakerna som vi allihopa vill ha. Det här är liksom A och O i hudvård. Och den har acelic acid, centella och hyaluronic acid i sig. Superåterfuktande, supertrevlig, fin under smink, fin till kvällarna. 10 av 10. Jag fick höra lite vad som kommer i, från Common Cloud framöver här senare i år och nästa år. Och holy mother, Common Clouds kommer snart vara ett staple i allas badrum typ. Jag älskar dessa, så jävla bra jobbat. Jag har älskat dem ända sedan jag fick med dem från Maria. Vad har vi då? Så låt oss ta en sminkprodukt. Det här är inte heller någon nyhet, men jag kan inte ha med dem. Det här är från LO Cosmetics, och det är, de släppte i slutet av förra året, i slutet av sommaren kanske. Nej, i somras förra året, 2 stycken färger säger jag. Jag har en färg till av de här som jag fick i adventskalendern. Det här är blink, det finns en till. Men hur som helst, jag har 4 här. Och det här är alltså krämskuggor. Alltså gud, den här handen kommer vara så glittrig och återfuktad och så alltså. Men det här är alltså en krämskugga i glitterform. Det finns inget bättre. Antingen så brukar jag bara lägga applikatorn och lägga på, eller så tar jag så här lite på fingret och klappar på. Nu ska inte jag sabba min fantastiska makeup här idag, om jag får säga så själv. Jag har filmat den till YouTube, den borde ligga uppe nu, eller så kommer den väldigt snart. Och Blink och Delish, det här, nej förlåt, Delish och Flirt, som är de här två. Delish är den lite varmare va? Nej förlåt, Flirt är den som är lite varmare av de två. Delish är lite kallare, lite mer rosa. Har jag använt, alltså det här är mina andra tuber på krämskuggor. Det har aldrig hänt. Alltså i höstas under kalendern och sånt, alltså varannan video hade jag de här i. Och den blåa är helt fantastisk. Jag förstår att den är lite mer crazy. Och den här ljusare nu då som de har släppt, som heter Blink, eller så här rosa, blå, vit, beroende på vilket ljus. Och de här är bara så sjukt bra. De var tvungna att vara med i en favoritvideo. Jag hade inget val. Jag måste ta bak min lugg. Nej, den är, jag har precis klippt mig ju, så den är precis för kort för att ligga bakom örat. Oh my god, I'm having so much fun. Alltså jag älskar det här. Ska vi prata om den här? Det här är den otroligt omtalade L'Oreal Setting Misten, som ska vara som ett hårspray för ditt smink. Och fuck yeah att den är som hårspray för smink. Det här är alltså L'Oreal Infallible 3 Second Setting Mist. Och den här ska få sminket att hålla sjukt länge. Det finns ingen som kan argumentera med det. Jag vill säga att det finns ingen setting spray i den här kapaciteterna, som är så här mycket typ alkohol och sig, som jag rekommenderar att ni ska ha varje dag. Men om ni ska gifta er, ni ska på studenten, ni ska gråta, I don't even care vad du ska göra med det. Du kanske ska ha supertrevligt med din partner och känner du bara svetten, eller med någon annan för den, eller bara rinner, då är den här för dig. Alltså det får sminket och fucking, det går ingenstans. Alltså jag har använt den här uppe på typ en kladdig dewy drops bas liksom, och bara, it's going nowhere. Så det här kan vara en av de bästa setting sprays som har släppts på väldigt många år. Men jag vill verkligen säga det igen, att det är lite som hårspray. Det är inte gjort för att du ska ha det på ansiktet varje dag, liksom till skolan och så vidare. Utan spara den, den är billig, så du kan ha den här och en annan liksom, om du vill ha någon typ av mist varje dag. Spara den till special occasion, så du kommer vara one happy girl or boy or vad du nu identifierar dig som. Det är så rörigt på bordet framför mig. Oh, jag har en ny förälskelse. Acacia är ett av de första hudvårdsmärkena någonsin faktiskt, som jag fick ett PR-bud ifrån. När jag hade 5000 följare eller något sånt, så var jag på Daisy Beauty Awards. Nej, Daisy Beauty Expo. Alltså det är
7 eller något år sedan typ. I don't even know. Och Acacia, och grundaren från Acacia var på det expot. Och jag älskar henne. Hon är så duktig. Hon är otroligt. Hon har så sjuk kunskap. Och hon formulerar själv de här produkterna. Och det här är bara en så jävla bra. Det här är en ansiktsmask. Man kan också använda den som nattkräm. Det har jag gjort i många, många år innan. Och det här är alltså en... det står så här: lugnande och stärkande ansiktsmask som ökar hudens spänst och lyster och ger en klarare hudton. Applicera rikligt över ansikte på välgjord hud, rengjord hud, cirka 2 gånger i veckan. Men jag gillar då att lägga ett tunt lager när min hudvårdsrutin är färdig. Det funkar alldeles utmärkt. Det här kan vara en av de bästa produkterna på marknaden när man har röd hud, irriterad hud, man har överarbetat den, eller som jag nu när jag var iväg och filmade liksom 6 dagar i rad, 2 sminkningar om dagen, min hud var liksom, det har hållit på att ramla av. Resultatet av det kommer ni få se i vår. Men du vet så här, och då bara var så här, den här har räddat min hud för att den bara lugnar allting och stärker huden, och när jag vaknar dagen efter så är det som att det aldrig har hänt. Och jag älskar den här. Den har ingredienser som provitamin B5, humle, hyaluronsyra, nyponfröolja, mandelolja, lite vitamin A, återigen för att boosta de andra ingredienserna snarare än typ en fullvärdig retinol liksom. Absolut ljuvlig produkt. Och jag fick hem en ny sån här, ja, jag vet inte, innan jul, direkt efter jul, kanske efter nyår. Och jag har använt den varje vecka sedan dess. Det är en ljuvlig, ljuvlig produkt. Älskar. Very good. Jag är så glad att kunna säga att House Labs kommer snart till Sverige. Ni har sett min House Labs-video, antar jag. Det finns en på YouTube-kanalen, och det är ju alltså Lady Gagas egna märke. Och concealern och foundation i den här fucking serien är sjuk. När vi pratar om smink som ska hålla hela dagen, det här är som fucking paint for your face. De här är fantastiska. Det här är den ljusare färgen för att jag har haft med mig den mörkare och har inte packat upp än. Men jag har Fair Neutral här, och de är så snygga. Förpackningarna är så lyxiga. Alltså jag kan inte beskriva med ord. Den har så lätt konsistens, ni ser hur den rinner, och den har en helt fantastisk täckning. Det där var alltså ett halvt pump typ, och den har helt fantastisk täckning. Älskar allting som har med den här foundationen att göra, men framförallt, jag ska bara torka av mig lite igen med min lilla snuskhandduk. Glitter överallt. Foundationen är bara helt jävla fucking ljuvlig. Jag älskar den. Och concealern är också så trevlig, speciellt ihop. Den är gjord i Korea, och den, jag tycker verkligen att det märks på concealern att den är gjord i Korea. Foundationen är också det faktiskt. Wow. Jag tycker verkligen att det märks det, för att det är så, de är så duktiga på basprodukter i Korea, för att de förstår verkligen huden. Och de här två produkterna, alltså när House Labs officiellt släpps på Sephora, vilket är super super snart, så fort det finns så kommer jag länka den här nedanför under videon. Så fort de kommer upp så kommer de här att släppas ut på 1,5 minuter. För det här kan vara något av det bästa, mest innovativa foundation som har släppts på väldigt många år. Det är en väldigt speciell typ av foundation, men de sitter så bra så länge. Definitivt en perfekt foundation om du gillar ganska mycket smink, vill jag säga, till ditt bröllop, studenten och så vidare. Precis som jag pratade om setting spray, den här jävla duon måste testa. Sjukt, sjukt trevlig. I can't stress enough hur glad jag är över att House Labs kommer till Sverige. Jag har en exfolieringsfavorit, och det här är också Nivea. Och här ska vi säga att jag var chockad över hur mycket jag tycker om den här. Nivea Derma Skin Clear är en av Niveas relativt senaste släpp. Jag vill också säga att jag har ett pågående samarbete, om jag inte stressade det nog i början av videon, och när jag pratade om Nivea Sun, så har jag ett pågående Nivea samarbete som jag är otroligt stolt över. Och det betyder att den här kanske dyker upp på några av mina kanaler med reklam, men den här videon är inte reklam. Jag har valt alla de här produkterna själv. Nu har jag ingen aning om att ni sitter och lyssnar på mig nu, eller de kan väl gissa att du sitter och lyssnar. Men Derma Skin Clear är i alla fall en relativt ny serie hos Nivea. Jag vet inte, kanske släpps sista 2 åren kanske. Tiden går så fort. Och det här är typ en serie som är för typ mer aknebenägen hud. Det finns en toner, en rengöring, en exfoliering och en skrubb till ansiktet. Och skrubben vet ni ju att jag inte är så big fan. Jag är inte så big fan utav fysikaliska skrubbar, alltså som liksom kan slita lite på huden. Men den här, det här är alltså en 8%ig salicylic acid och glycolic acid exfoliering. Och det här är alltså en exfoliering som man lämnar kvar på huden som ett serum. Den är väldigt lätt i konsistensen, den smälter in otroligt fint. Och det här är en ganska hård exfoliering, vill jag säga. Alltså det är kanske inte för dem som aldrig någonsin har exfolierat sig någonsin, men om du bara är lyssna på din hud och typ
liksom, vad ska man säga, inte överexfoliera, så kommer man att älska den här. Otroligt billig, du vet Nivea. Big fan utav Nivea som sagt. Och vet, det finns på överallt, Maxi, allt från Maxi till mataffärer, andra mataffärer, till Lyko, till you name it. Nivea har det liksom. Och den här är så trevlig, ganska hård exfoliering som jag lägger 2-3 gånger i veckan när jag känner att oh, nu har mycket textur på näsan, mycket orenheter och så. Den är så himla bra. Men som sagt, passa er, det räcker absolut med 2 gånger i veckan, för den är ganska rivig vill jag säga. Men den här är fantastisk, jag gillar också verkligen cleansen. Det blir en sån här riktigt bubblig cleanser som får squeaky clean i ansiktet. Jag har testat skrubben och så, bara för att jag ville säga, det är inte favoritprodukt för mig, men någon annan, jag vet att det är jättemånga som fortfarande gillar det, så tror jag att man skulle gilla det. Och ansiktsvattnet är härligt, det är alkoholfritt och härligt, så det återfuktar bra, men det håller också bort orenheter en hel del, som har lite salicylic acid i sig då. Så serien tycker jag har fått lite onödigt faktiskt, om jag ska säga så, mycket skit. Men jag älskar att lägga in den här i en annan liksom vårdande, alltså förstår ni, rutin. De andra produkterna är så snällande och bygger upp huden och så. So they are very nice. Jag måste ha någonting kvar. Det har jag, jag har 2 saker kvar i alla fall. Kanske 3. Det här är en ny förälskelse för mig. Det här är LO Cosmetics Gloil. Och jag älskar namnet. Det här är alltså en ett läppglans som har oljor i sig. Så det är inte riktigt ett läppglans och det är inte riktigt en läppolja, utan det är mellan de två. Superåterfuktande läppglans som sitter så himla fint under dagen. Applikatorn är jättetrevlig, håller mycket produkt. Det är som en liten, ett litet hål som man slipper doppa i 100 miljoner gånger. Älskar förpackningen, jag hoppas verkligen att de släpper dem här i fler färger. Alltså du vet, de har ju de här, jag ska visa de här läppglansen, alltså lip drip. Nej, vad heter de? Förlåt. Glazed lip gloss. Det är för att den här heter drip, den rosa, och den andra heter melt. Jag älskar ju dessa, det är några av mina favoritglans. Jag älskar ju läppglans numera, trodde aldrig jag skulle säga det. Men den här är verkligen annorlunda. Den är lite tunnare, men väldigt återfuktande, samtidigt som det håller lite bättre än en läppolja gör. So I love this one. Verkligen värt en verkligen värt ett kik på den här, svinbra. Sista produkten är så roligt för att, eller jag har 2 produkter att inse. Näst sista produkten som jag är chockad över, egentligen inte att jag gillar, men Lockobase hörde av sig till mig någon gång här i början av året och ville att jag skulle göra, för jag har ju keratoris pilaris på armarna. Det är alltså textur, prickar, rodnad på mina överarmar, ni har sett det 1000 gånger innan. Och det är egentligen bara ett överskott av keratin, eller liksom, ja, det är en uppbyggnad av typ så här keratin, döda hudceller, lite du vet så här tilltäpptheter på armarna. Och de släppte den här och skrev till mig: hej, skulle du vilja testa den och ta före och efterbilder? Och sen så om du tycker om den, bara om jag tyckte om den, så ville de jättegärna köpa loss material, alltså mitt ansikte, mina armar, som de sen kunde få göra en annons med. Och det är lite speciellt typ av content, det är lite mer typ så här UGC content, du vet, att man använder mitt ansikte och mitt namn för att promota någonting snarare än mig liksom. Och jag bara, jo men jag kan testa den, för att jag älskar Lockobase, har pratat om Lockobase jättemycket, jag har också jobbat med Lockobase tidigare, det är dock ganska länge sedan vill jag säga, kanske 2 år eller något, men som eksembarn och jag har en familj med massa eksemmänniskor, så har vi allihopa använt Lockobase väldigt mycket. Men då är det i alla fall den här då, det här är Lockobase Renew. Och det här är en milt exfolierande kräm som har lactic acid i sig, alltså PHA. Eller är det PHA? Nu blir jag jätteosäker. Jo, jag tror att det är det, men lactic acid i alla fall. Det är en mjölksyre. Eller är det det? Gud, nu är jag så, varför blir jag så osäker? En mjölksyre exfoliering i alla fall. Och den har också en lipidinnehåll på 49%. Och det är ju, för er som någonsin haft problem med huden, eller eksem eller psoriasis och så, så vet ni allt om lipider. Men det här, alltså de, jag ska se om jag har kvar för- och efterbilderna. Jag tror att jag får använda dem i den här videon. Fast jag har gjort contentet till Lockobase. Men jag ska klippa in för- och efterbilden. När jag hade använt den i typ 2 veckor. Jag kommer inte ihåg om det var strax under eller strax över, för det är en liten stund sen. Men strax under eller strax över 2 veckor. Och de resultaten var så fruktansvärt sjuka att jag kan inte rekommendera den här. Det är en ganska tjock kräm. Och alltså den har liksom, det är ju lipiderna i den här som gör att den blir tjock liksom. Och den är, det tar lite tid att sjunka in i huden. Men alltså resultatet som jag fick av det är sinnessjukt alltså. När man exfolierar lite extra på armar
och sånt, kom ihåg att också använda solskydd på armarna. För att man, även om en del exfolieringsprodukter inte nödvändigtvis gör huden mer solkänslig, så exfolierar man ändå bort alla döda hudceller och sånt som gör att huden blir lite mer mottaglig mot solen. Så kom ihåg att gärna använda lite solskydd. Men jag fick så sjukt fina resultat av den här och jag älskar den, så jag kommer absolut, jag har fortsatt använda den, jag kommer absolut fortsätta använda den, och jag tycker super mycket om den, så jag är så, jag älskar den här, jag är så himla nöjd. Alltså wow, det var bara en sån här grej som jag var tvungen att slänga in. Och sen så då ska vi prata om en Biolyko-produkt. Och ni vet att jag älskar Milk Makeups Hydro Grip. Ni vet ju att Milk Makeups Hydro Grip är min favoritprimer. Jag har använt den i många, många år nu. Men Biolyko släppte den här lilla jäveln för typ 129 spänn. I höstas, i somras, återigen, jag är tidsblind. I don't know and I don't care. Men det här är alltså Grip That Base Primer. Fan alltså, den här är bra. Den här är så, det kostar typ 129 spänn. Och den är ta med fan, alltså du vet, konsistensen är inte precis som milk, men det här är ta med fan i hela helvetet, alltså lika bra som milk typ. Och jag säger inte det lätt alltså, Milk Makeups Primer är sjukt bra och jag skulle betala den pengen för den varje dag. Men den här är så bra. Huden blir kladdig, den får en lyster utan att typ vara så här glowig, du vet, så här glittrig eller typ skimrig eller oljig, utan man bara ser så jävla fräsch ut och den får sminket att hålla så fucking bra. Jag kan säga det rakt upp och ner, om du har en liknande hudtyp som mig, det här är inte omöjligt att det här skulle vara min jävla bröllops bas alltså. Primern, House Labs och den här setting sprayen. Alltså jag förstår inte vad man skulle behöva göra för att det här sminket skulle åka bort i så fall. Jag älskar den här gruppen primer. Så om du har velat testa en sån här klibbig, klabbig, grippande primer men inte känner att de där 600 spännen som Milk Makeup kostar är värt det, då tycker jag att du ska kika in den här gripping primer från Biolyko, för den är ett fucking stil alltså. Jag lovar att höra av mig till er på typ story och så nästa gång Biolyko har någon typ drive. De brukar ha lite så här typ 3 för 2 och lite sånt, så kan ni passa på då. Och det hörni, gud jag drack ingenting, för att jag bara körde. Åh, törstig. Alltså, I can't stress enough. Jag har testat så mycket mer. Jag skulle kunna göra 3 sina favoritvideor till den här veckan. Men det här är verkligen produkter som jag älskar över hela min fucking jord alltså. Det här är så bra. Och jag hoppas att ni har gillat den här videon. Helvete, jag borde få pris för antal ord per minut. Tycker ni inte det? Jag andades knappt. I love that for me. Jag vill jättegärna höra era favoriter nedanför. Vad har du testat som har varit så här shit, jag vet inte om jag ska kunna leva utan den här produkten. Det vill jag veta nedanför. Och jag hoppas att ni har gillat dagens favoritvideo. Så hoppas jag att vi syns igen i min nästa video. Och glöm för tusan inte bort att trycka på prenumerationsknappen om ni ännu inte har gjort det. Mwah!